Ja, i alla fall så stod vi där i 2 timmar och lyssnade på förbandet. Alltså de kom inte ens ut liksom. Och de sa inte till på hemsidan innan eller någonting? Nej, det fanns ingen info alls om det. Det var skitdrygt. Ja, jag förstår det. Vad gjorde du i fredags där som att du inte var på spelningen? Nej, jag var hemma med mina brorsor och spelade spel och tacos typ. Fan, jag ser det. Har du gått upp lite? Vadå, på riktigt? Nej, vadå? Jag har gått upp i vikt, men syns det? Nej, jag skämtar ju. Varför sa du det då? Men jag var inte seriös, det var bara ett skämt. Tagga ner för fan. Okej, okay, ja. Jag har värmt en pizza, den står i köket. Okej, okay. Ja, jag tar den snart. Jag måste fixa mig så grund. Okej. Okay. Jävlar vilken fest det var. Jag hörde att du hade kul. Jävla ja, full. Jag hörde det. Asroligt. Men Finland, ska du inte käka något? Nej, jag åt så mycket frukost. Måste du bli hungrig? Jag blir alltid hungrig vid lunchen. Ja, nej, jag åt så mycket. Jag ska äta Hej, det är Felicia Wikström från 11:an. Det var tråkigt att höra. När tror du att du kommer till skolan? Nej, men då har jag noterat det. Hej då. Jag har varit sjuk. Men gud, du ser jättesjuk ut. Är det okej? Okay? Ja, det är ingen fara. Jag måste... Lovar du? Ja, jag måste gå nu. Men när kommer du tillbaka då? Jag vet inte. Vi får se. Vi pratar sen. Hej då. Jag har gått bort. Ja.